Viktiga poäng här för Edmonton mot Columbus. Hur kändes det där ute? Tycker vi gör en riktigt bra match från första minuten. Skönt att få lite islossning, få göra en del mål och även att vi håller tätt. Våra målvakt Mikko har spelat grymt för oss under längre tider och skönt för honom att få spika hem fullständigt här nu och speciellt mot ett sånt här skickligt lag som Columbus. Det känns väldigt bra. Hur känns det för egen del här nu då? Det är knappt 10 matcher sedan du kom tillbaka här från skadan. Det känns väl helt okej, tycker jag. Tycker det blir bättre för varje dag som går. Tufft att missa så pass många matcher när man vill vara med och hjälpa grabbarna, men det är sånt som händer. Det är en del av spelet. Men som sagt, det är väldigt skönt att vara tillbaka nu och det gäller bara att fokusera på nästa match. Det är ändå en hel del matcher kvar, många poäng att spela för, så jag försöker göra mitt bästa för att hjälpa grabbarna. Och till sist då så vill man ju höra lite grann om McDavid förstås. 0+3 här och ni har ju sett han briljera många gånger förr förstås. Ja, nej, han är underhållande. Han är rolig att kolla på. Han gör alla runt omkring sig så mycket bättre. Han blir hårt uppvaktad av alla lag, men på något sätt så lyckas han göra minst ett par poäng varje kväll ändå. Otroligt imponerande. Sen tycker jag hela laget spelar bra. Det var inte bara han som var på tårna direkt, utan jag tycker de flesta forwards var riktigt på G idag.